test av ljudisolering på en UAS-dörr. Här har vi en dörr helt utan isolering. Original så är det så här hemskt. Antingen är de plåtrena eller så sitter det en liten masonit med 2 mm gummi. Isolerar väldigt dåligt. Och så kollar vi på andra sidan. Isolerad dörr. Det som vibrerar är flaket. Tyst. Här har vi då satt en interiörpanel som vi har gjort, som vi visar hur man gör då i vår andra film som är länkad här nedanför. Inne i dörren så sitter det då asfaltmatta på ytterplåten och några bitar på inre plåten. Och sen har vi då 25 mm foam, ungefär det här området, för vi nådde inte längre. Och då får vi det här resultatet.